Och öppen källkod. Jag heter Maria Dahlhage och jag jobbar på Jobbtäckte som är Arbetsförmedlingens plattform för öppna data och även öppen källkod. Och jag kommer börja genom att göra en kort introduktion till den här digitala workshop-serien innan vi går över till agendan. Eftersom jag jobbar med öppna data och öppen källkod så ingår det att fundera på olika typer av frågeställningar som vilken typ av licenser ska man välja? Vad ska man fundera på för standarder? Vad ska data och källkod publiceras? Hur blir den sökbar? Och sen då, när man har datorteknik öppen och tillgänglig, hur får man den då i användning? Och hur hanterar man frågor som rör support? Hur kan man mäta effekten och resultatet av de investeringar vi gör? Och kan vi få ett kvitto på att vi gör rätt saker? Och om vi nu gör rätt saker, gör vi det till en rimlig kostnad? Det var när jag satt med de här frågorna för ungefär ett år sedan som jag tillsammans med mina kollegor Jonas Södergren och bland annat Johan Linåker kontaktade er, myndigheter och olika öppna datalabb för att ställa er frågan, vad är det för någonting ni gör och vilka utmaningar ser ni och vad kan vi lära av er? Och det blev många jättebra diskussioner och bland annat så resulterade det i att vi tog fram den här nätverket kunskapsdelning, öppna data och öppen källkod. För det är som så att även om inte kunskapen finns just i min egen organisation så kanske den finns någon annanstans inom offentliga Sverige. Så syftet med den här workshop-serien handlar helt enkelt om att kompetensinventera och tillsammans försöka göra någonting bra med de befintliga medel som vi har. Bland loggorna så ser ni vilka som har varit med och planerat den här workshopen tillsammans med Arbetsförmedlingen. Och det är Sveriges kommuner och regioner, det är DIGG, Internetstiftelsen och Trafiklab och Samtrafiken. Så ett jättestort tack till er och ett jättestort tack till er andra också som är med och påverkar både vad den här mötesserien kommer att gå ut på, vad den ska handla om och vilka ämnen vi tar upp. Och också att ni delar mer av den kunskap som ni har. Nu försöker jag byta bild här. Där. Vad kan man förvänta sig av det här nätverket? Jo, nätverket är till för att hjälpa dem inom offentlig sektor som arbetar med att planera och ta fram och ansvara för öppna data eller som vill öppna upp sin källkod. Det kan vara chefer, det kan vara utvecklare, strateger, produktansvariga, produktägare, projektledare. Och det kan också vara personer inom privata sektorn som vill nyttja vår data och ge oss tips på hur vi kan bli bättre. Vi fick ta det här steget från ego till eko. Inte bara när det kommer till att använda varandras API:er utan också när det kommer till att dela med oss av vår kunskap. Och det vi kommer dela det är checklistor, vägledningar, best practice, olika identifierade utvecklingsområden och forskning. Formatet. 2 timmar första tisdagen varje morgon, månad mellan 10 och 12. Ni kanske reagerar på att det idag inte alls är den första tisdagen i september. Men det finns inga regler utan undantag och det gäller även den här meetup-serien. De ämnena som vi tar upp, det är sådana som vi tillsammans har adresserat. Och inför varje digital workshop så kommer man dela information och arbetsmaterial då som syftar till att utmynna då i de här praktiska tipsen, checklistor, vägledningen och policies. Och det går även bra att länka annan information, även om man inte har en närliggande workshop-serie. Så allting ni tror kan vara nyttigt att dela mer av, gör gärna det.
Och hur man delar och var delat material finns, det finner ni på den här länken nedan. Vi försöker hålla en anknytning till forskning och uppmuntrar särskilt akademin att delta i de här diskussionerna och i kunskapsdelningen. Från Lunds universitet så har vi Johan Linåker som ni kommer kunna stifta bekantskap med lite senare. Och han är även då medarrangör till det här nätverket. Johans forskningsrapporter finner ni också på vår GitLab-sida. Och höstens teman ser ut så här. Tisdag den 1 september har varit. Då pratade vi öppna licenser och immaterialrätt. Och det var DIGG tillsammans med PRV som höll i den workshopserien. Den var väldigt populär och det kan bero på att det här med licenser är någonting som alla som funderar på öppna data behöver hantera. Det kommer bli någon form av vägledning och en policy av det här arbetet som PRV håller på med och det kommer vara klart någon gång i slutet på september. Mer information hittar ni på vår GitLab-länk nedan. Men idag så kommer vi prata om samverkan kring offentlig sektors öppna datasatsningar. Och det är ju när man har licensierat sin data, hur får man då den i användning? I oktober så kommer vi prata om öppen programvara, eller det som vi kallar för öppen källkod. Transparens, innovation och kostnadsbesparingar är det som man brukar nämna särskilt som på plussidan. Men det finns en del utmaningar och det är de vi kommer att diskutera tillsammans för att bli bättre på att kunna dela och kunna nyttja öppen källkod. Och i november kommer vi prata om förvaltning och ansvar kring öppna data. December och januari har vi inte riktigt ännu spikat hela agendan utan det arbetet pågår. Och sen pågår också planeringsarbete för våren med olika ämnen. Så här har ni jättestor möjlighet att påverka genom att kontakta oss om ni vill vara med i den här workshopserien. Mer information hittar ni på länken här nere. Vi har också någonting som vi kallar för anslagstavlan. Och det är som så att det pågår många bra initiativ kring öppna data och öppen källkod som kan vara intressant att ta del av. Det kan gälla seminarier, kurser, hackathons, utlysningar. Ni som vill synas i detta forum skickar in information till oss så ser vi till att annonsera ut det här vid kommande mötestillfälle och även lägga ut det på GitLab. Och en sån notis är bland annat lätt att sprida priset som är en utmärkelse som delas ut under innovationsveckan i oktober. Syftet är då att lyfta fram och sprida smarta lösningar inom offentlig sektor då, som är lätt att återanvända. Och det är bara 3 dagar kvar av det här. Men ni som har ett bidrag anmäler på länken innovationsveckan.nu. Bakom den här satsningen står DIGG, Sveriges kommuner och regioner, Vinnova och Upphandlingsmyndigheten. Då var jag färdig med själva introduktionen och kommer gå över till dagens agenda. Vi kommer börja med Kristin från DIGG som kommer presentera hur bakomliggande information, alltså vad vi behöver veta kring öppna data och vikten av öppna dataportaler. Sedan så kommer Johan Linåker då från Lunds universitet att berätta vad forskningen säger. Min kollega Jonas Södergren från Arbetsförmedlingen kommer berätta om Arbetsförmedlingens satsning på öppna data och jobbtechdev.se. Och Jerry Lövenhaft från Samtrafiken kommer att exemplifiera hur deras öppna datasatsning då, Trafiklab. Och sen så kommer vi bryta ut i gruppdiskussioner i en halvtimme för att sedan ha en gemensam reflektion på 10 minuter.
Med detta sagt så lämnar jag över ordet till Kristin Nylander. Tackar, tackar Maria. Nu ska vi se, ska jag bara få upp. Fick jag till det nu, tro? Ja. Det var upp, vad bra. Tack Maria. Ja, jag kör igång. Kristin Nylander heter jag. Kommer från DIGG, Myndigheten för digital förvaltning. Och arbetar där med frågor som rör digital utveckling, öppen och datadriven innovation. Brinner särskilt då för öka tillgängligheten och användbarheten av data från offentliga sektorn. Arbetar även och leder arbetet med utvecklingen av Sveriges dataportal, som jag kommer att berätta lite mer om här idag. Jag tänkte ge en liten introduktion till området som sätter kontexten förhoppningsvis. Jag hoppas att ni hänger med på det. DIGG som myndighet, vi har ju funnits nu ungefär 2 år och vi är en statlig myndighet som har till uppgift att samordna och stödja den förvaltningsgemensamma digitaliseringen i Sverige. Och den förvaltningsgemensamma digitaliseringen, den löper ju som en, liksom en bottenplatta eller en röd tråd oavsett om vi pratar om digitalisering för kommuner, regioner eller myndigheter eller de olika sektorerna. Så vi arbetar med det som går på tvärsen, kan man säga. Mycket förutsättningsskapande digitalisering och frågor som rör det. Vi arbetar, jag tänkte lyfta upp, det här är några av effektmålen som vi arbetar för att öka förmågorna till inom det offentliga, som jag tycker liksom mycket av dem stämmer väldigt väl överens med vad vi vill försöka uppnå också tillsammans med inom det här nätverket. Vi arbetar bland annat då för att genom digitalisering, med digitalisering som verktyg, skapa bättre förutsättningar för just återanvändning, samutveckling och innovation. Vi arbetar mycket med att öka förmågorna till att använda data för att skapa värden. Och även med att etablera olika typer av gemensamma digitala infrastrukturer. Som både kan vara kanske mer av hård karaktär i form av infrastruktur och tjänster. Men även mer av mjuk karaktär i form av liksom forum och skapa en gemensam bild över vad det här liksom ekosystemet ska leda till. Då. När det kommer till data som det här forumet ändå liksom har en huvudområdet. Så ser vi ju att data, särskilt liksom data från offentlig sektor och offentliga förvaltningen har extremt liksom stort potential och stora samhällsnyttor kopplade till sig. Och det kan ju vara liksom olika perspektiv och dimensioner på vad data kan skapa för olika typer av nyttor och värden. Vi har ju det demokratiska perspektivet när det gäller en ökad öppenhet och transparens mellan offentliga sektorn mot medborgare, att få ökad insyn och så vidare. Men även dimensionen kring hur data möjliggör en ökad ekonomisk tillväxt för företagare och näringsliv genom att det kan spåra liksom nya affärsmodeller, nya typer av tillväxtmarknader. Och sen det tredje stora benet brukar vi prata om ökad effektivitet i verksamheten. Hur kan vi inom det offentliga arbeta med data och använda data för att bli mer effektiva och mer relevanta gentemot de vi finns till för i våra respektive uppdrag. Det som är problematiskt i den här historien är att när vi tittar internationellt och jämför Sverige med andra länder så rankas vi väldigt lågt när det gäller hur användbar och öppen data är från det offentliga. Och det innebär ju att vi har mycket potential som vi inte nyttjar idag. Så vi behöver alla tillsammans arbeta för att vända på den här trenden. Det finns många anledningar till varför det ser ut på det här viset. Då, men...
Några saker som vi lyfte upp, vi arbetar med ett uppdrag att öka den offentliga sektorns förmåga att tillgängliggöra öppna data och bedriva öppen och datadriven innovation. Och i det så har vi också lämnat ett förslag till regeringen då, hur man ska fortsatt driva och styra inom det här området. Bland annat lyfter vi upp då vikten av att ha en ökad långsiktighet liksom för hela dataområdet. Och att den här långsiktigheten ska baseras på öppenhet som standard kallar vi det, men liksom så öppet som möjligt med hänsyn såklart till personlig integritet och säkerhet. Bara den data som är skyddsvärd ska särbehandlas, i övrigt ska vi jobba liksom öppet i även informationsförsörjningen. Så. Det andra benet handlar om att vi behöver som land och förvaltning, men även ner till liksom, enskilda verksamhetsnivåer, effektivisera hur vi hanterar data, vilka processer vi sätter upp och vilken typ av infrastruktur vi har som möjliggör då, informationsutbyte av data, och där API är liksom en informationsförmedlare och gränssnitten utåt i ett ekosystem. Och den tredje benet handlar om att skapa motivation och engagemang för att liksom hitta de här drivkrafterna hos i verksamheterna, att öka samskapandet, att arbeta mer systematiskt med innovation och också skapa ökade forum och bättre forum för att vi ska utbyta de här erfarenheterna och kunskaperna både inom det offentliga men även då mellan offentliga aktörer och de som tillgängliggör data från offentlig sektor med de som ska använda data, så att det finns en ökad liksom, mottaglighet och lyhördhet och dialog däremellan. Då. Just nu är liksom, avstånden mellan de här liksom, grupperna är i stort sett liksom, för långt ifrån varandra. Sen finns det såklart exempel där det här sköts väldigt bra som vi kommer få lära oss mer av här idag. Då. Så när vi brukar prata om att etablera ett digitalt ekosystem, så ser vi, om vi tittar på nuläget, så har vi liksom ganska okoordinerat hur vi utbyter information. Det finns exempel där vi har liksom välfungerande ekosystem och informationsutbyten inom olika sektorer och så vidare. Men på, när vi tittar på de gemensamma strukturerna så är det lite spagettiartat som den här bilden representerar. Då. Så vi har då en målbild att gå från liksom det här, lite spagettibilden, till ett mer strukturerat och sammanhållet och koordinerat digitalt ekosystem. Där vi har då gemensamma komponenter, förmågor, tjänster, infrastruktur som stöttar upp den här förvaltningen. Då. Och hela den här infrastrukturen och ekosystemet ska ju både stå rustat då för öppenhet som standard och att man har gränssnitt för att involvera och engagera data i ett vidare ekosystem med externa användare. Men även stå rustat för att hantera känslig information. För det finns ju såklart väldigt mycket information som också är skyddsvärda. Viss data kommer standardiseras extra genom att sätta upp nationellt ramverk för grunddata. De uppgifter som har liksom av större värde och finns med i många samhällsprocesser i Sverige. Så några saker vad vi vill uppnå. Det handlar ju liksom om ökad tillgång till data. Vi vill förbättra användbarheten av den data som är tillgängliggjord. Och vi vill också skapa möjligheter för ett liksom effektivt vidareutnyttjande av data. Och de här sakerna hänger ihop. En sak som vi arbetar med att etablera just nu, det är att vi utvecklar Sveriges dataportal som ett nav som ska samordna och tillgängliggöra data och API:er. Och vi har ju väldigt bra exempel då på att innovationsplattformar, API-plattformar, utvecklarportaler och annat, regionala portaler också för den delen. Men vi har sett behov av att vi behöver förenkla för användarna att få en ingång till offentlig sektor, liksom data och API:er.
Så det här handlar ju om det här liksom digitala ekosystemet, att hitta en modell för Sverige som stödjer användarna både i, liksom i den här decentraliserade informationsförvaltningen och möjliggör liksom den kraften som finns i det upplägget, samtidigt som att vi förenklar också för användarna att ha en ingång till data. Och den här utvecklingen sker löpande. Vi har en kraftsamling nu i år där vi sätter de här grunderna. Men det här blir en resurs för DIGG framöver som vi kommer och har också äskat för att vi ska ha liksom en långsiktig förvaltning på. Som en del av liksom infrastrukturen i Sverige, den digitala infrastrukturen i Sverige. Och hur vi utvecklar Sveriges dataportal. Det finns lite olika drivkrafter som påverkar både när det gäller, jag ska inte gå igenom det här i detalj, men det är ju både direktiv och lagar som spelar roll för hur den här utvecklingen sker. Vi har såklart behov från användare, både de som konsumerar data men även de som tillgängliggör data i en slags användare av liksom den här typen av plattformar. Och sen bygger vi även och försöker liksom lägga det här på en grund för svenskt ramverk för digital samverkan som ger, som är den liksom svenska implementationen av det europeiska ramverket där, så att den här plattformen blir liksom rustad då för det digitala ekosystemet som en del av ett större i Europa. Så det vi siktar på, vår målbild är liksom att vi ska vara en nationell plattform för datadriven innovation. Det är det vi vill att det ska leda till. Och rent konkret handlar det om att vi etablerar en nationell data- och API-katalog. Vi håller på att ta fram tjänster för att kunna ladda upp och arbeta med maskinlösbara begrepp och kodlistor och annat. Och öppna specifikationer för att möjliggöra då digital samverkan och interoperabilitet både när det gäller teknik och semantik, något som är viktigt för att det ska vara användbart och möjligt liksom att skapa värde på hos användarna. Och sen jobbar vi med olika typer av delar kring goda exempel och inspiration och hur kan vi skapa liksom ökad interaktion på dataportalen, och här liksom tittar vi på olika lösningar då, hur det kan se ut framåt. Ska runda av. Några slutliga ord. Jag tänker att det här är ju liksom ett ekosystem som vi behöver liksom arbeta med tillsammans. Och det finns så mycket liksom positiva drivkrafter som tar det här framåt. Som vänder den här trenden som vi har sett tidigare. Så jag har liksom stor förhoppning att det här är någonting som vi verkligen ska liksom lyckas driva och förbättra avsevärt då. Och jag tror att vi behöver liksom tillsammans hitta formerna för liksom hur ser liksom det här ekosystemet ut och hur kan vi få de här plattformarna att hänga ihop till nytta för att kunna dra nytta av data då som ökad värdeskapande i samhället. Det var lite vad jag tänkte prata om idag. Jag hoppas att jag kan komma tillbaka någon dag i framtiden och kanske gå ner lite på djupet i några av de delarna jag precis berättade om. Tack för mig! Tack så mycket, Kristin. Det har kommit in massor med frågor och kommentarer i den här Zoom-gruppchatten, vilket är jätteroligt. Och jag ser också att många har ställt frågor och också besvarat de här frågorna själva inom nätverket. Men det finns en fråga bland annat från Lars Sjöström. Nu ska jag hitta den frågan. Har ni på DIGG predikterat framtida behov som är en av era styrpunkter? Framtida behov, det beror väl på lite vad han menar med det. Det vi gjorde när vi arbetade fram det här förslaget till handlingsplan som ändå på något sätt ska syfta till de här framtida behoven och hur vi vill att regeringen ska driva på det här arbetet framöver, så bottnar ju det utifrån både liksom en dialog med användare och dataproducenter för den delen, men även då det har gjorts ett antal
utredningar, kartläggningar bakåt i tiden som liksom så här hänger lite grann i luften. Så vi har försökt summera det här och kombinera det med lite liksom best practices internationellt med olika internationella organisationer och ramverk som ändå ligger till grunden för den här handlingsplanen då. Jag vet inte om det svarar på frågan, men det är en slags hur vi ger råd till regeringen för framtida liksom, styrning av sakområdet. Tusen tack. Jag överlåter ordet till Johan Linåker idag som kör nästa presentation. Tack så jättemycket igen. Tack. Så där. Hör ni och ser någonting vettigt? Japp. Gött. Jättebra. Yes, jag heter Johan Linåker. Jag är forskare på Lunds universitet. Och jobbar framförallt som följeforskare på JobTechDev hos Arbetsförmedlingen som ni kommer få lite insyn dels i den här presentationen men framförallt från Jonas lite senare. Jag tänkte jag skulle prata lite mer generellt kring samverkan inom det vi kallar ekosystem för myndighetsdrivna öppna dataplattformar där JobTechDev och Trafiklab är två lysande exempel. Jag kommer använda de två och ytterligare ett fall från Finland för att försöka bryta ner och skapa lite översyn just kring det här med konceptet samverkan och hur man kan jobba med det och kanske lite mer vad man bör tänka på utifrån de här tre fallen. Först tänkte jag mer beskriva vad jag menar med den här typen av ekosystem. Vi ser det som någon sorts öppet nätverk av aktörer som kan vara från olika sektorer, både offentlig, näringsliv, akademi, civilsamhälle, medborgare. De här samlas kring ett gemensamt intresse och en teknisk plattform som främjar det här intresset. Och det kan Johan, får jag störa? Har du din chatt framför presentationen? För man ser inte. Ah, tack. Okay. Tack så jättemycket. Stänger den så där. Är det bättre nu? Jättebra, kanon. Jättebra, förlåt. Ett sådant intresse kan vara exempelvis förbättrad digital matchning på svenska arbetsmarknaden eller en effektivare kollektivtrafik och fler som nyttjar kollektivtrafiken. Plattformen möjliggör det här nyttjandet och samverkan kring öppna gemensamma resurser som exempelvis öppen data, öppen källkod, gemensamma standarder, specifikationer och annan typ av relaterad kunskap. Man samverkan sker genom ett utbyte och interaktion av kunskap och resurser och kan man kalla artefakter som är i form av data, källkod och annan kunskap. I det här fallet så blir då myndigheten som någon form av plattformsledare där de bistår med den här tekniska plattformen och den här infrastrukturen. Det sänker ribban och möjliggör den här delningen och samverkan för de olika aktörerna som har det här gemensamma intresset. Det är också viktigt att myndigheterna agerar som en neutral och transparent oberoende mellanhand för att de olika aktörerna ska kunna samverka. Det är särskilt viktigt när det gäller intressenter som har konkurrerande verksamhet. Att man har förtroende för en neutral mellanhand. Och det är också viktigt att skapa förtroende till datan. Dels i pålitligheten och dess kvalitet men också tillgången. Att den är säker och kommer finnas där tillgänglig långsiktigt och att det inte kan skifta för enkelt beroende på exempelvis politiskt klimat. De måste främja och facilitera just den här samverkan och innovationen och gå ut och samtala för dialogerna. Också visa på affärsnyttan och potentialen i datan eller källkoden som finns i plattformen. Vad kan aktörerna åstadkomma genom att använda den och investera? Hjälpa till att utreda och undanröja eventuella hinder och inträdesbarriärer som exempelvis legala frågetecken och även integritetsrelaterade för att nämna två. Också viktigt att man tydliggör visionen framåt. Vad är syftet med den här plattformen och det här ekosystemet? Vad vill man uppnå? Är det exempelvis en förbättrad digital matchning i vägledning? Som är JobTechDevs fall. Man kan bryta ner ett ekosystem och titta på dess struktur eller styrningsstruktur med den här som man kallar för Onion-modellen, genomskärning av en lök kan man säga. Används vanligt för att illustrera hur man kan ha olika nivåer av inflytande i öppna källkodscommunity eller open source community. I vårt fall i mitten här så har vi plattformsledaren som exempelvis
Arbetsförmedlingen eller Samtrafiken. Det är de som äger plattformen, det är de som styr och driver på utvecklingen och sen i princip väljer vilka de väljer att lyssna till och involvera i kravställningen och arbeta framåt och hur de väljer att facilitera och driva ekosystemet kring det här. I lagret närmst är de som har det största inflytandet på plattformen och utvecklingen. Och det kan vara genom ägarskap eller genom formella partnerskap eller att man är väldigt aktiv och bidrar till den gemensamma samverkan. Och sen ju längre ut, för var lager utåt, ju mindre inflytande har man och ju mindre aktiv är man. Sen kan man generellt dela in aktörerna i olika grupper som är överlappande. Såklart då, datakonsumenter, de som använder datan, dataproducenter, de som bidrar med datan. Och sen mer generella bidragsgivare som bidrar på annat sätt än just datan, men de kan vara i form av källkod eller kunskap, delta i interaktioner och påverkan. Och titta i första fallet, JobTechDev, plattform för att tillhandahålla öppen data kopplat till den svenska arbetsmarknaden. Skapat 2018 av Arbetsförmedlingen. Här tillgängliggör man framförallt tre grupper av data. Man försöker samla jobbannonser inom Sverige från de olika annonsleverantörerna inom Sverige. Man vill möjliggöra för individer att hantera sitt CV-data mot rekryteringsplattformar och andra tjänster enligt MyData-principer, att det bygger på medgivande och du själv kan styra vem du delar med. En gemensam taxonomi, ett språk för exempelvis kompetenser och yrkesroller och relationer däremellan. Utöver det så utvecklar man även API-er, verktyg, ramverk, bibliotek, applikationsexempel som öppen källkod för att främja innovation och möjliggöra så att datan kommer i användning. Här kan man se Arbetsförmedlingen i mitten som den som är plattformsledaren som driver på utvecklingen. Lagret närmast så kan man se det man kan kalla huvudintressenter som är de exempelvis som har de större användarbaserna för att nå de man samarbetar med för att få en så stor påverkan som möjligt i det här tidiga skedet. Men också de som bidrar med värdefulla datamängder eller på annat sätt viktig kunskap till ekosystemet. Sen är de som är mer aktiva än de andra och utvecklar olika typer av lösningar eller tillämpningar på datan. Och längst ut är de slutanvändarna som använder datan via de olika tillämpningarna som utvecklas av aktörerna i lagren däremellan. Om vi tittar på Trafiklab, skapas av och faciliteras av Samtrafiken som är samägt av en serie offentliga och privata trafikbolag. Men de har även ett antal samverkanspartners. Och här tillhandahåller man öppen data kopplat till kollektivtrafiken i Sverige. Där man samlar in från sina ägare data relaterat till tidtabeller, hållplatser, prognoser. Även störningar och servicedata för att nämna exempel. Man utvecklar likt Arbetsförmedlingen även verktyg, ramverk, bibliotek. Applikationsexempel för att främja innovation, inspirera men också hjälpa utvecklare att få datan i användning och skapa lösningar. Här ser vi en annan fond där Samtrafiken är i mitten och laget närmast, de som har störst påverkan baserat på resurser och storlek, också dess ägare. Och sen dess samverkanspartners och sen de aktiva passiva medlemmarna enligt tidigare. Tredje caset tittar vi på i Helsingfors i Finland. Helsingfors regiontrafik som driver det de kallar HSL DevCom eller Developer Community. Här tillhandahåller man lite likt Trafiklab öppen data kopplat till kollektivtrafiken då, fast det är inom Helsingfors region. Och det är samägt det här företaget av de 9 kommunerna. 9 utav 14 kommuner inom regionen. Och här tillhandahåller man tidtabeller, hållplatser, prognoser som man samlar in och även producerar själva. Man samlar också in från tredje part cykeltrafikdata från stadscyklarna, parkeringsdata från kommunerna. Man använder OpenStreetMap som är en öppen kart, ett öppet kartdataprojekt kan man kalla det. Öppen variant av motsvarande Google Maps kan man på något sätt säga. Och där man nyttjar det som ett lager i sin lösning men också bidrar tillbaka till OpenStreetMap. Man utvecklar även produkter till skillnad från
De två tidigare exemplen är exempelvis en öppen reseplanerare som till viss del används i Norge, Tyskland, Italien och till viss del även i Sverige. Och även ett karttillverkningsverktyg för att tillverka exempel hållplatskartor. Och därtill även verktyg, ramverk och annat lite tidigare för att främja så att datan kommer i användning. Och här är då Helsingfors regiontrafik som är huvudparten som driver på om man lyssnar framförallt till sina ägarkommuner. Det här då visar på olika sätt som man kan samverka direkt via plattformsledaren. Antingen genom att det är samma ägarskap mellan både privata och offentliga aktörer eller en serie offentliga aktörer. Eller så är det en enskild myndighet som driver på det här. Som jag arbetar med i alla fall som mer utifrån sitt eget perspektiv samarbetar med olika intressenter inom ekosystemet. Allting har olika fördelar och nackdelar beroende på kontext. Vi kan även se att plattformsledaren här behöver ta på sig en rad olika ansvarsområden. Till exempel inte bara publicera sin egen data utan även möjliggöra insamling, transformering till industristandarder och hjälpa till berika med relevant metadata. Hjälpa till marknadsföra, distribuera datan, utveckla och handahålla mjukvara som kan få datan användning som det här med öppen källkod som vi illustrerade precis. Och framförallt att facilitera och möjliggöra den här öppna samverkan. Och då gäller det att involvera och engagera ekosystemets olika aktörer. Och främja det här relationsskapandet både mellan plattformsledaren och aktörerna men framförallt mellan aktörerna för att få till mer en nätverksstruktur snarare än en eker där plattformsledaren är i mitten. Målet är ju att aktörerna ska börja bidra tillbaka både till existerande resurser som öppna data och källor kommer även med nya former av projekt och börja samverka. Och här finns det då ett behov av att man måste öppna upp sitt arbetssätt. Man måste ha tillgång till öppna kommunikationskanaler där ekosystemet och de olika aktörerna kan kommunicera med plattformsledaren och med varandra. Komma med önskemål på ny funktionalitet eller rapportera fel, kunna diskutera. Gärna fysiska eller digitala sammankomster som hackathons där man kan testa och generera idéer och prototyper eller meetups för att demonstrera ny funktionalitet, få feedback eller konferenser för att samla dem i ett större sammanhang. Och sen beroende på hur man vill utveckla och även ha en öppen kravhantering och utvecklingsinfrastruktur så att aktörerna kan delta även där. Och i grund och botten så kräver det då ett engagemang från plattformsledare att man själv öppnar upp de här samtalen, att man visar sig aktiv och lyssnar och är välkomnande och håller dörren öppen. Man kan särskilja mellan två typer av delning, aktiv eller passiv datadelning och aktiv datadelning. I den passiva så får dataproducenten sin data insamlad av plattformsledaren som i sin tur tillgängliggör den på plattformen. Som i jobbtextfall samlar man in annonsdata från annonsleverantörerna. I trafiklabbsfall samlar man in det från de olika regionala kollektivtrafikbolagen. Om vi tittar på aktiv delning, här möjliggör man för dataproducenten att själv bidra via en form av teknisk infrastruktur eller direkt via plattformsledaren. Som i jobbtextfall vill man möjliggöra för individen att själv gå in och lämna in sin CV-data och hantera den. I Helsingfors fall är det kommunerna som rapporterar exempelvis sin parkeringsdata. I trafiklabbsfall vill man skapa en form av inputportal för mobilitybolag att rapportera in sin data. Öppen källkod igen kan användas för att exempelvis återproducera insamlingar och bearbetning av data som den öppna teknik som används för att samla in jobbannonser hos Jobbtech. Man vill bidra och inspirera till användning av datan genom applikationsexempel, möjliggöra utveckling av tjänster och applikationer genom att utveckla verktyg, ramverk, bibliotek. Man kan skapa transparens i och med att man kan öppna upp en algoritm och visa hur den är uppbyggd. Och även möjliggöra spridning och samverkan som med trafikplaneraren som Helsingfors har gjort. Viktigt att man har förarbete vid nya initiativ, att man börjar tidigt i processen. I Helsingfors fall så har man mer haft en öppen approach och utvecklat allting öppet men inte varit uppsökande och communitybyggande. Vilket har resulterat i att deras projekt är väldigt begränsat oftast idag. Medan man i arbetsförmedlingsfall som är med
jobbannonsen har fört en diskussion med alla aktörer från början och fått med alla på tåget. Och sen också se utanför sitt eget ekosystem hur ens egen data kan kombineras med andra för att skapa värde och synergier. Plattformsledaren bör främja och skapa relation med överlappande ekosystem. Främja interoperabilitet genom länkning, men även externa bidrag från det egna ekosystemet, som exempelvis i Finland där man samverkar med OpenStreetMap och försöker bidra tillbaka. Jag har hört diskussioner om eventuella överlapp mellan JobTechDev och Trafiklab, men det kan Jonas eller Jerry få hugga på om de vill senare. Vad är då framtiden för ett sånt här ekosystem eller plattform? Man kan ju fråga sig om alla de datasätten och allting som finns hos en plattform som JobTechDev, Trafiklab eller här i Helsingfors bör ligga där långsiktigt sett. Det kan vara att man kanske ser som en inkubation. Längre fram så kanske vissa datasätt platsar bättre i mer fristående stiftelser eller organisation där man kan samverka på ett mer neutralare sätt, som exempelvis OpenStreetMap, som där all data egentligen tillhör en foundation eller stiftelse. Så det är någonting man kan se inspiration från och se hur ser framtiden ut. Sammanfattningsvis, det finns fler sätt än ett att strukturera ett ekosystem och styrningen. Olika nack- och fördelar. Plattformsledaren bör ta en multifunktionell roll, öppna upp sig mot ekosystemet, sitt arbetssätt, driva på och facilitera den här samverkan, överväga passiva, aktiva sätt att dela data för aktörerna. Nyttja öppen källkod som ett verktyg och undersöka och samplanera i god tid. Och även då se till, utom sig, vad finns det för andra ekosystem som man kan samverka med. Så, tack! Tusen tack Johan! Även här så har det hänt massor med saker parallellt i chatten. Det som jag gillade med vad du sa, det var det här med nätverksstrukturen för ett ekosystem. Att istället för att alla organisationer själva är i centrum, så ser man till så att vi på något sätt bildar ett nätverk. För det finns över 500-600 organisationer inom offentlig sektor, så det blir väldigt svårt för företaget eller den enskilda medborgaren att veta vart man ska vända sig. Hur man ska göra det här, det är väl det som är en del av utmaningen. Och kollar man på en diskussion som har pågått i Slacken, så handlar det väldigt mycket om, kan vi ha någon gemensam typ av Slack-kanal och liknande? Det är nog ingen direkt fråga till dig, men Johan, vad ser du? Vad tror du är ett bra sätt för oss att organisera oss? Om man tänker sig alla 500-600 organisationer inom offentlig sektor. Jag tror respektive myndighet bör se till sitt behov lite, vilken är arenan, vad är det gemensamma intresset, vilka vill man samverka med, är det som inom arbetsmarknaden som arbetsförmedlingen, då är det kanske med privata aktörer, medan det kanske i andra fall är flera kommuner, alla 290 kommuner kanske genom sambruk som vill samverka kring något gemensamt system eller något datapool. Så jag tror det behöver finnas de här mer separata ekosystemen. Men sen lite för att lappa tillbaka mot Kristins presentation, att varje sådana ekosystem som JobTech och Trafiklab, de hänger ju ihop, det finns ett överlapp. Och även här bör det finnas någon nätverksstruktur mellan dem. Och här tror jag att dataportalen kan, och det eventuella community som kan byggas där via, kan bli någon sammankopplande kraft här. Det kan till och med vara att man kan flytta det sociala interaktionslagret från de olika delplattformarna till dataportalen. Så att man samlar det till ett gemensamt där. Men på något sätt så kan man skapa någon nätverksstruktur mot någon sorts gemensam knutpunkt även där. Tack så jättemycket. Tiden kort så att jag presenterar nästa talare, Jonas Södergren. Bra. Hej alla. Ska vi börja med en... Jag ska dela skärm här. Så.
Hej alla, så Jonas Södergren från Arbetsförmedlingen. Jag jobbar då med primärt våran öppna data på en enhet som heter JobTech Development som förutom öppna data gör flera saker, exempelvis teknik för att utbyta mer känslig data. Så, förutom olika former av ansvarsroller så är jag utvecklare i grunden och försöker utveckla en hel del även nu. Förutom initiativtagare till det här nätverket så har jag varit med och startat upp JobTech-satsningen hos Arbetsförmedlingen. Vi tycker att det är viktigt att även i arbetet med öppna data så försöker vi såklart utgå från vad Arbetsförmedlingen har för grunduppdrag. Och det är ju då att effektivt sammanföra arbetssökande och arbetsgivare. Och med det som utgångspunkt försöker vi då veta egentligen vilken data vi primärt ska fokusera på och öppna upp. För det finns ju väldigt mycket data såklart då. Men också en annan vinkel att utgå ifrån vad som efterfrågas. Så att vi verkligen kan komma till den här slutnyttan med öppna data. Om vi betänker att arbetsmarknaden till stor del ser annorlunda ut nu än vad man kanske gjorde för ett antal år sedan. Eller om man backar ännu mer år bak i tiden. Ett exempel skulle kunna vara att Platsbanken inte har alla annonser. Vi tror att det ligger ungefär på 40-45% om man ska vara optimistisk eller positiv. Johan var inne på det exemplet också. Och exempelvis då, alla som söker jobb registrerar inte sin CV på arbetsförmedlingen.se. Så för att komma åt och försöka lösa de här grundfrågorna så tror vi att vi behöver i mycket större utsträckning samarbeta med andra aktörer, både offentliga som privata. Vi bygger ju som sagt teknik för att individen ska kunna flytta sin persondata mellan olika system på arbetsmarknaden med hjälp av samtycke. Det går under namnet MyData. Ett annat exempel är just att vi tillsammans med stora annonssajter försöker samla in data från de privata aktörerna för att på det sättet få ännu bättre öppna data. Och det här sker ju såklart i samarbete med de privata aktörerna. Och det här är ju verkligen ett försök att försöka maximera tillgängligheterna på annonsdatan. Så det är ett exempel på att vi försöker utgå ifrån den data som arbetsmarknaden behöver, inte bara den som myndigheten har. Även om det finns väldigt mycket såklart och information på Arbetsförmedlingen som kan bli öppen. Och det är lite därför vi har den här liknelsen med myndigheten som en plattform här då. Att vi försöker lite mer än den datan som Arbetsförmedlingen har då, så att säga. Så, låt oss bli lite mer konkreta här då. Jag ska försöka ge några exempel på vad vi gör. Och först vill jag betona att även om vi även satsar på öppen källkod, vår definition är just som Johan var inne på, källkoden har en godkänd öppen licens av OSI och koden är tillgänglig på internet. Och primärt så jobbar vi även med öppen källkod utifrån från två anledningar skulle jag vilja säga. Dels har vi den här ökade insynen. Och insyn i minnesarbete är svårt, tror vi, när källkoden inte är öppen. Ju mer digitaliserat samhället blir, desto viktigare kommer den här frågan att vara, spår vi då. En samhällsutveckling där algoritmerna fattar myndighetsbeslut och koden är stängd. Vi tycker att det är rimligt att det ytterst att det är skattebetalaren som faktiskt har betalat för systemet och då borde det också vara öppet. Men också som ett sätt att maximera tillgängligheten på datan. Och många gånger så är det just det här att det räcker oftast inte att bara
ha öppna data, bara inom situationstecken. Datan är tillgänglig på vår sajt. Man kan ladda ner den, man kan få tillgång till den från API-er. Men det är så viktigt att den också kommer i användning. Ja, och många datasätt är just svåra att komma igång med. Det krävs stora investeringar för att kunna börja använda datan. Ett exempel skulle kunna vara, ta Platsbanken som exempel. Annonsdata har varit tillgängligt i 10 år från Platsbanken. Man kallade ner annons i Platsbanken. Men att göra vettiga sökningar i den datamängden, det kräver enormt mycket kunskap för att bygga en sökmotor, eller tid åtminstone. Ja, och det här tror vi då att ja, men om vi också delar källkoden till hur man kan processera och bearbeta informationen, ja, men då kommer det underlätta att få datan i användning. Och det är det yttersta målet, vi såklart ska få datan i användning. Ett annat exempel på det skulle kunna vara att för några dagar sedan så har vi släppt ett nytt API som handlar just om att maskininlärning och en AI-lösning för att tolka innehållet i en annons. Och som jag sa, annonsdatan har varit tillgänglig i 10 år, men det har oftast krävs människor då som förstår innehållet i CV-annonser. Men i det här fallet då så har vi en tjänst som kan ta en annons, förstå, men vad är det arbetsgivaren egentligen efterfrågar? Vad är det för kompetens? Vad är det för yrke? Och det här skapar ju en förutsättning för en automatisering, processerna runt omkring i rekrytering. Och jag tror i mångt och mycket att det varit en till viss del en begränsande faktor på arbetsmarknaden, att det krävs en människa som är med och förstår innehållet i den öppna datan då. Så vi kommer att se mer och mer den här typen av maskininlärningslösningar, tror vi. Och därför är det så viktigt att vi också delar med den. För många av mindre användare har kanske inte kapacitet att just utveckla och ta den investeringen själva då. Lite konkreta som ni ser på skärmen. Om jag hoppar lite grann här så det är så viktigt då att jobba efterfrågan styrt. Försöka hitta användare. Så vi har ett försök där vi har en öppen chattkanal som står som Slack här. Vi försöker interagera med våra användare av våra API-er. Och det här är, ja, men det är kul att vi är igång. Och vi ser mönster av att vi behöver ha en annan typ av forum. Chatt är oftast lite för momentant. Vi behöver någonting som lite mer asynkron, som det var någon som skrev i våran chatt här under det här mötet, så att man kan spara frågan under längre tid. Så vi kommer gå lite mer åt ett forumhåll här då, och vi har lanserat en discourse. Man kollar på vilka typ av användare har vi av Arbetsförmedlingens API-er då, som tillhandahålls via Jobtech, så ser vi att vi har ungefär 400 registrerade användare på den öppna datan. Och vi hanterar ungefär kanske 1,5 miljon transaktioner per dag. Kanske inte säger så jättemycket, men bara för att få en mått på att informationen, öppna datan, faktiskt används, och det är konstanta slagningar mot våra tjänster. Och användare är ju allt ifrån från oss själva, Arbetsförmedlingen, Platsbanken, den lilla entreprenören, andra offentliga organisationer. Så att det är en vid variation i användningen. En reflektion där är att API kräver oftast systemutvecklarkunskap. Så att det är också viktigt att datan tillgängliggörs som, mer som under enklare former, som filer man kan ladda ner, just för att den verkligen ska vara så tillgänglig som möjligt. Sen är det upp till användaren hur den vill hämta informationen. Jag tror det är viktigt. Datan som sådan, annonser har vi varit inne på, och även samarbete med privata för att samla in ännu mer annonser. Arbetsförmedlingen känner för sina prognoser tillgängligt. Taxonomier, alltså det vill säga yrkeslister, kompetenslister. Den här typen av fundament som är viktig för att faktiskt kunna bygga sökteknik, hitta varandra, som ytterst är det uppdraget, vi ska få människor att mötas.
Och som sagt, vi finns även då på internet, eller vår källkod. Måttet 50 kanske inte säger så jättemycket, men poängen är att det vi utvecklar ska också vara öppet i form av källkoden. Än så länge så ser vi att här kommer det krävas ännu större insats för att få ett ännu mer engagemang runt det hela, men det känns som en bra sak att den ligger där, det går att granska, det går att skapa insyn, och vi hoppas såklart att vi kan få ännu mer interaktion med andra runt våran källkod. Och även gå att börja mer forma ett öppet community, för vi tror att det här är en ganska viktig fråga också utifrån att en extern part ska koppla upp sig mot den öppna datan eller ett API. Så många gånger så vill man just veta, ja, men kan jag förlita mig på den här datan? Okej, det är en datamängd, jag har en öppen licens, men är det stabilt? Vad är det för SLA på det här API:et? Kommer det gå ner? Kommer ni satsa på det här API:et? Och det är ju såklart viktigt att ha en bra dokumentation. Därav att vi har en dedikerad sajt, jobtechdev.se. Där vi just har kom igång guider för respektive API:er och dataset. Men frågan är om det räcker. Kan man göra någonting ännu mer? Lite mer som open source communityn. Att där är det oftast självservicebeslut. Man kollar på communityn. Gillar vi det här projektet? Är det stor användning? Är det många som committar till det här projektet? Finns det en puls i det? Och på det sättet så kan man, har man tillräckligt med information för att kunna fatta beslut om att man ska koppla upp sig mot ett API. Det handlar inte bara om vad en organisation säger att den tillhandahåller för servicenivå, utan också att man kan få insyn i den faktiska situationen då. Så det tror vi på, att mer och mer även publicera exempelvis då tillgänglighetsmått. Hur tillgängliga är våra API:er? Och det är någonting som man faktiskt kan dela med sig utav också. Att ja, men vi har faktiskt varit nere 20 minuter den här månaden. Det går att följa oss. Det finns öppen information. Satsningen som sådan. Jag har mått på budgeten bara för att ändå visa att myndigheten Arbetsförmedlingen då ändå lägger ner. Det är en stor satsning. Vi satsar på öppna data nu. Vi har också ett eget varumärke, jobtechdev.se. Syftet med det är ju mångt och mycket att dels Arbetsförmedlingen ska ta upp sin data, men datan kan också faktiskt komma från andra aktörer. Och då gäller det att mötas på en lite mer neutral mark där alla känner att ja, men det är samma spelregler som gäller, att det inte bara är myndigheten som dikterar alla villkor så att säga. Så att det här var essensen i vad jag ville dela idag. Och så att det är att även att vi tycker att det då är viktigt att just delningen av källkod är ett väldigt bra komplement för att få datan i användning. Speciellt då i fallen där det krävs mycket kunskap för att förstå innehållet i den öppna datan. Och jag har länkat här då till våra tre repon på internet där vi finns. Så att kolla gärna in vad vi har gjort. Tyck till, granska, kom med förbättringsförslag. Så med det sagt så vi syns på GitLab och GitHub. Tack för mig. Jättetack Jonas. En fråga bara. Är det något särskilt teknik eller är det någon särskild tjänst som vi delar som du skulle vilja särskilt få i användning? Eller vad tror du skulle kunna vara mest användbart för någon annan? Ja, men dels den nya tjänsten jag berättade om då, Job Ad Enrichment, där man kan tolka innehållet i annonserna. Nyligen släppt och jag tror att den kommer skapa stor nytta, att man kan se mer automatisering av matchningen, så kolla gärna in den. Vi ser ju också att just få in väldigt mycket förfrågningar runt annonsdata, så är det bara, och av naturliga skäl, alltifrån forskare och utvecklare och så vidare då.
Vi ser också att det här med CV-data är någonting som konstant strömmar in, att går det på något sätt att dela CV-data på ett anonymiserat sätt, det är ju en väldigt stor efterfrågan på. Och många bolag bygger mycket ny teknik runt AI-teknik, men man har inte den tillräckligt data för att kunna träna modeller med mera. Så det är kanske ett tråkigt svar, men för arbetsförmedlingen då, annons och CV är ju viktiga datasätt. Tusen tack. Då går vi över till nästa talare, Jerry, som ska berätta om Trafiklab och Samtrafikens satsning. Absolut. Hej allihopa, jag ska precis som alla andra bara slå på min presentation här. Ska jag så... Så, då borde ni se presentationen. Eller hur? Står Trafiklab? Ja, det ser jättebra ut. Ja, jättebra. Jag får bara den lilla bekräftelsen jag vill ha. Jo, Trafiklab då. Först och främst, vem var det samma bekymmer här med att faktiskt klicka sig fram i den? Så där, jag får göra det lite mer... Vem pratar? Jo, det är jag, Jerry Löwenhaft. Jag jobbar som produktägare för Trafiklab på Samtrafiken i Sverige AB. Det har redan nämnts lite grann, men jag tänker att jag drar den då. Samtrafiken är ett aktiebolag som ägs av kollektivtrafikbranschen. Dels är det samtliga 21 regioner som äger delar av bolaget, och dels är det privata aktörer såsom, men inte uteslutet, till SJ, AB, MTR Express, Nobina, Transdev, Inlandsbanan. Där då det gemensamma temat bland de här uppenbarligen är att man jobbar inom kollektivtrafik på ett eller annat sätt. Jag har varit på Trafiklab, på Samtrafiken, sedan 2019. Och innan det så jobbade jag på Trafik och samhälle, Region Uppsala, UL. Ifall det sitter några upplänningar i publiken så vet ni vad det är. Jag ber om ursäkt om ni kom sent någon gång. Rent tekniskt så är Trafiklab idag då en trafikdataplattform som dels samlar in all planlagd tidtabellsdata för all kollektivtrafik i Sverige med stöd av det så kallade GTI-direktivet, gemensam trafikantinformation. Utöver det så samlar vi också in djupare, mer detaljerad data från flertalet aktörer, ska sägas, inte bara de som står här med UL och SL och så vidare, utan det är ett gäng fler, och det blir fler nästan varje månad på grund av Samtrafikens öppna dataprojekt som sker nationellt. Och då är det allt ifrån mer detaljerad stationsinformation till sekundpositionering. Det skickar vi sedan ut som öppet data på standardiserade format, GTFS, Netix i dagsläget, till våra 8000 användare som gör någonstans mellan 60 och 70 miljoner anrop per vecka mot våra API-er. Det kanske inte är ett kvalitetsmått som Jonas var inne på tidigare, för att det är många faktorer som påverkar hur många anrop som görs då, såklart. Men det används i alla fall till gäng tjänster som vi förstår på 8000 användare, som är allt från reseplanering till prognostisering, buss på karta och så vidare, använder vårt öppna data. Och även tjänster som är direkt kopplade till våra ägare. Så återanvändning inåt, så att säga. Vi är dock lite mer än en teknisk dataplattform, som vi ser det. Vi brukar köra med den här visionen, lätt reviderad från min föregångares version. Tillsammans möjliggör vi framtidens mobilitet. För oss ligger väldigt mycket i vartenda ett av de orden. Dels tillsammans möjliggör att det är inte Trafiklab, det är inte Samtrafiken som ska bygga alla tjänster, utan vi ska möjliggöra för utvecklare, alla intresserade, alla som kan, att göra det.
och framtidens resurser, uppenbarligen det. Vi vill ju bidra till det som inte ännu har kommit. Och mobilitet, där vi ser det som att det handlar inte om att åka buss mellan punkt B och punkt C, utan det handlar snarare om att hur vi kan hjälpa till att du som resenär ska kunna ta dig mellan punkt A och punkt D istället. Om ni inte känner till oss sedan tidigare så har ni troligtvis mött oss ändå. Bland annat i exemplet till vänster här i Google Maps, Apple Maps, Here Maps. En massa karttjänster använder Trafiklabs öppna data för att visa upp och tillgängliggöra kollektivtrafikrutter. Men även Mobility as a Service-tjänster, som vi säger i branschen. Mobilitetstjänster som WIM, Travis, Yugo. Skjutsgruppen också ett väldigt trevligt exempel som i korthet handlar om att ta hjälp med att få skjuts från olika ställen. Kan involvera kollektivtrafik då. Och så att vi syns där man inte syns, om man kan uttrycka sig så konstigt. Men den intressanta biten då är communityt, och som Johan var inne tidigare på så ser vårt community, vårt ekosystem ut ungefär som den här löken som Johan visade upp. Ser vi det ungefär likadant, där Samtrafiken, Trafiklab är plattformsägaren. Trafiklab är plattformen och Samtrafiken är ägaren. Och vi har sedan våra huvudintressenter är Samtrafikens ägare och partner. Och samverkanspartners utanför det, får man säga, där det här nätverket då förhoppningsvis kommer in. Och även Hack for Sweden, som jag såg att vi hade någon med deltagarlistan därifrån. Välkommen. Men framförallt våra medlemmar. Vi hade ju inte varit ett Jota utan våra medlemmar, så att den yttersta ringen är den absolut viktigaste ringen som håller ihop hela ekosystemet. Den vita bilden ner till höger visar för övrigt våra ägare och Samtrafikens ägare och partner. Hade ni er chans att se den där tidigare. Den här grundfrågan här uppe, varför vi vill fortsatt ha ett ekosystem i community, att touchas lite av föregående talare, men vi har väl sedan 2011, då Trafiklab startade 2012 kanske var, så har vi ju sett just de här punkterna, att det är ett jäkligt bra sätt att engagera användarbasen på. Att få engagerade medlemmar, vilket innebär att vi kan också samla behoven av data ner till branschen från en punkt. Såklart att det kommer även direktförfrågningar till SL eller till Västtrafik och så vidare, men branschen har ändå ett ställe att samla ner behoven av data från utvecklare. Samtidigt utåt så ger det ett väldigt intressant fler källor till rätt, där du har 8000 utvecklare som kan se konstigheter i datat, vilket ger en ytterligare kvalitetskontroll. Där vi redan sedan jag började 2019 har fått flera exempel på, vänta nu, den här sträckningen ser lite konstig ut, som vi då sedan skickar vidare till respektive trafikbolag som rättar i källan. Och det ger väldigt mycket fler perspektiv. Där man, och det spelar ingen roll vilken bransch man är inom då, man blir väldigt lätt, inte introvert, men man får ju sitt synsätt oavsett vart man jobbar såklart. Och att ha det här ekosystemet tvingar oss, fast på ett bra sätt, att lyfta blicken, att se flera människors behov av olika datamängder, olika hjälp. Jag förstår inte, GTFS kan hjälpa mig och så vidare. Det här standardiserade dataformatet. Och på sajten har vi då också listar vi alla projekt som använder Trafiklabs data. Användarna kan själva välja huruvida de vill visa det eller inte publikt. Men de här projekten kan då begära hjälp av andra projekt, vilket då också engagerar användarbasen och får de här andra effekterna som jag också sa, fler källor till rätt och så vidare. Och sen ska vi inte sticka under stolen med att det minskar belastningen på oss.
Kan vi få hjälp av andra i communityt så behöver vi inte själva sitta 300 personer på support. Liksom. Såklart orimligt, men ni förstår vad jag menar. Så det har ett ekosystem är för oss oerhört viktigt och nyttigt. Vi byggde upp ekosystemet tidigt tillsammans med bland annat SL och givetvis med utvecklarna också då, för att ta fram de här API:erna där utvecklarna hade behov, och det, i grund och botten så handlade det om att de utvecklare scrapade SLs hemsida på tidtabeller mer eller mindre, som gjorde att sajten kunde tidvis gå ner, och i andra tider var den slö och annars funkar det normalt. Så då beslutades det att bygga en öppna dataplattform. Och eftersom att samtrafiken redan samlade in all data med det här GTI-direktivet jag nämnde tidigare, så fanns det en väldigt bra bas att bygga på. Och sen var det min eminenta företrädare Elias, som jag tyckte jag såg i deltagarlistan också, som gjorde allt det här stora hästjobbet med att vara ute och propagera för öppnandet av data, att delta på och anordna evenemang, egna hackathons. Hack for Sweden deltog, massa meetups med utvecklarna och med våra ägare och partner också. Vilket var en enorm boost i början, som gjorde att fler då fick upp ögonen för det öppna datat. Det arbetssätt vi hade. Och det allt vi lärde oss då, ska sägas också, från de här evenemangen var, kunde vi ta tillbaka till föregående bilder med en källa till rätten, samla behoven av data och så vidare. Men då ska också komma sig ihåg att precis lika viktigt som de här evenemangen har också tiden emellan varit. Tiden emellan evenemang där vi har kunnat hålla en dialog med vårt community, med vårt ekosystem genom en kundplattform. Vi har använt kund och det finns såklart ett gäng andra där inte bara vi kan svara på frågorna, utan andra användare kan också gå in lite som en FAQ, men också svara på de här frågorna och se, kan jag hjälpa andra användare? Och den tiden, som sagt, har upprätthållit en kontakt med ekosystemet, och det har också gjort så att vi får kontinuerlig feedback på vårt arbete och så vidare. Så helt oslagbart. Men då kan man också på det lite fråga varför jag är här, varför vi inte håller oss inom branschen och tycker att kollektivtrafik är det bästa som finns och inte tittar ut och så vidare. Alltså kollektivtrafik i sig, för en liten nörd som jag är, det är ju oerhört intressant ur ett logistiskt perspektiv, ur ett samhällsperspektiv, ur maskinellt perspektiv. Jag gillar att titta på bussar också, det är en annan fall. Men det är ju också bara en del i en helhet där vi då som har sett hela tiden att, lite som jag var inne på tidigare, att det handlar inte om att framföra fordon, utan det handlar om att ha människor från där de faktiskt är till dit de faktiskt vill, och inte som bara resan i sig. Det handlar om att kunna se kollektivtrafikens roll eller mobilitetens roll i saker som Jobbtech håller på med, som Arbetsförmedlingen håller på med, i Bolagsverkets struktur, i Naturvårdsverket och så vidare. Allting hänger på ett eller annat sätt ihop, om än inte direkt så indirekt. Och därför vill vi ju såklart också vara med i sådana här ekosystem och inte missa någonting och kunna bidra med det vi har gjort och det vi kan göra framåt och så vidare. Vi tror att, så att säga, next big thing kanske inte nödvändigtvis finns inom kollektivtrafiken, men att vi säkerligen kan stötta det. Sen dessutom vill vi också standardisera vårt jobb ännu mer med öppen källkod, som vi varit inne på såklart, och liksom få hjälp själva av det här, att kunna öppna upp ännu mer data, att kunna öppna upp ännu mer källkod. Då har vi bara ett eller två exempel av den, men vi skulle kunna göra så mycket mer.
Och sen är det framförallt längst ner punkten där väldigt roligt att lyfta blicken. Se andras utmaningar, hjälpa andra, hjälpas av andra och så vidare. För att ta det tillbaka ner till branschen så använder vi alla exempel vi hittar på hur deras data används. Om det så är liksom, kolla vad ni kan göra i Google Maps nu eller mer specifika tjänster för kollektivtrafikbranschen. Jag kommer till varför sen, men och vi använder då de här partners som kanske medvetet eller omedvetet använder deras egen data. Och vi visar gärna på hur man gör i andra länder där det har lyckats. Jag brukar ofta ta ett exempel med Transport for London, alltså Londons kollektivtrafik och lite övrigt, som har en jättebra rapport på öppna data och vad det har inneburit för, ur ett miljöaspekt, ur ett pengasparar-aspekt, ur ett pengatjänar-aspekt också och ett resenärsaspekt och lite allt möjligt. En skitbra rapport som finns på deras hemsida. Ni bara googlar Transport for London och Open Data så får ni ut en jättebra rapport. Och sen så givetvis bjuder vi också in våra ägare och partner till där vi själva syns. Som här exempelvis har vi skickat ut aktivt försökt rekrytera till då, deltagare från vår egen bransch hit för att höra också där lyfta, få dem att lyfta blicken och så vidare. Jag tänker avsluta med den här bilden och se liksom hur vi blickar framåt. Jag ser att min tid nästan håller på att rinna ut. Vilket är bra för det sista bilden. Dels är det jätteviktigt för oss att fortsätta synas där vi tidigare har också funnits. Att inte tappa den delen av det kommunikativa ekosystemet. Att fortsätta hitta arbetspartners som Jobtech som driver frågor på sitt sätt och få inspelen ifrån deras värld. För att ta med oss ner själva och lära oss av det. Men sen den sista punkten är också att du kan liksom aldrig ha för mycket ammunition i den här frågan. Det går alltid att hitta fler business cases som övervinner någon för att just den här delen av det var specifikt för att öppna mer data, för att öppna mer källkod. Den här viljan att dela ökas på och behöver hela tiden ökas på, tror vi. Så det var egentligen min presentation och har ni frågor så är ni hemskt välkomna antingen i chatten, jag ser att jag har blinkat till en hel del, men också att ställa dem till jerry@trafiklab.se om det är mer specifika kring Trafiklab. Tack så mycket! Peter, tack Jerry! Jag har en fråga och den är kopplad till kostnader. Alltså det finns en hel del saker ni skulle vilja göra och göra mer av. Och ni får ju pengar från medlemmarna, bland annat. Vi får in pengar från våra ägare och partner, inte från medlemmarna. Ja, räcker den budgeten eller känner ni att ni behöver bli större budgetmässigt? Hur ska jag svara på den? Alltså det räcker för det vi gör idag. Och samtidigt har vi identifierat fler saker vi skulle vilja göra och för det så skulle eventuellt en större budget behövas. Däremot så ska också erkännas att det är ingenting vi närmare har räknat på. Vad som skulle behövas och hur mycket och så vidare. Tackar. Jag har kollat i gruppchatten här och jag ser att många av de här frågorna, eller just nu så pågår det framförallt diskussioner kring FN-källkod, vilket är också intressant. Det händer mycket parallellt här i Slacken. Så det verkar inte finnas någon ytterligare fråga till dig nu, Jerry, utan ja, de som har frågor till Jerry kan höra av sig efteråt helt enkelt. Yes. Det är helt okej. Jag är bara jätteglad över att chatten blinkar till hela tiden. För det bevisar verkligen nyttan med ett sånt här forum. Tack Maria. Nästan att det skulle finnas ett värde i att bara ha liksom en chatt en gång i månaden när man har 2 timmar och folk bara skriver av sig. Precis. Oavsett, varsågod. Precis. Jag tänker be Jonas att dela sin skärm.
För nu kommer vi nämligen in på de här diskussionsgrupperna. Vi kommer få hjälp nu av GoToTio att dela in oss i mötesgrupper. Vi kommer vara ungefär 6-7 personer per grupp. Den frågan som är nummer ett alltså och svartmarkerad, det är själva huvudfrågan för den här gruppdiskussionen. Och det är då vilka steg och åtgärder har era organisationer genomfört för att kunna få öppet data i användning i högre utsträckning. Alternativt, vilka steg och åtgärder önskar ni att organisationer och myndigheter tar för att kunna använda den här datan? Och sen har vi en tredje fråga som är så att ja, det är målgruppsanpassat beroende på vilka som finns i de här grupperna. Vad skulle du behöva i ditt arbete som stöder då med öppna data? GoToTio, vem är det som hjälper ja. Oss? Det är jag, det är Sara här. Jag skulle vilja be alla att ta en bild på diskussionsfrågorna där. För att den bilden kommer försvinna när ni försvinner ut i grupper. Så om den kommer där. Så alla vet det. Jag kommer dela in er i 8 grupper. Och när tiden är ute så kommer ni få en timer som räknar ner 60 sekunder. Då vet ni att ni kommer komma tillbaka till oss här. Så det är inga problem. Ja, om alla har tagit bild på diskussionsfrågorna så kommer jag sätta igång grupperna här. Och jag kan börja. Ni som är co-host, ni kan välja vilken grupp ni vill vara i. Men jag ska dela in i en varsin grupp. Men ni kan också byta grupp om ni vill. Det är under participants där så kan ni välja det under grupperna tror jag. Är ni redo? Jag kan börja med att säga en sak innan som jag glömde. Och det är nämligen så att syftet med den här diskussionen är att det på något sätt blir en lista över best practice som man kan göra. Och det kommer också bli, resultatet av den här diskussionen kommer också ge oss någon form av vägledning för vilket stöd som framförallt efterfrågas. Och Johan här, jag kan tillägga, om någon i varje grupp kan ta anteckningar och sen skriva in de anteckningarna i Zoom-chatten sen så kan vi sammanställa dem och alla kan se dem efterhand. Och så alla vet att chatt funkar inte när ni är ute i grupperna och bilden försvinner här från frågorna, så ni vet det. Och ni kommer komma tillbaka 10 i för att diskutera vidare ihop sen, så ni vet. Okej, då kör vi. Spännande. Hejsan, vilka är det som finns med i den här gruppen? Vad intressant, alla co-hosts stannade kvar. Det var jättebra. Tror jag. Ja, det var co-host. Då kan ni välja vilket rum ni vill komma till. För då skickar jag vidare. Det är inga grupper som är bildade. Jag tror alla är kvar va? Ja, jag vet inte riktigt. Nu har jag hittat. Join. Ska man joina när man får en liten? Hallå, funkar det? Hej, hej. Vem är det som pratar? Vi pratar Kristoffer Lungen från Combitech. Kristoffer, har inte du fått upp en flik där det står join the group? För du måste göra det på alltså själv. Jag ska säga att jag är ingen stor Zoom-användare här. Var ska jag leta någonstans? Först och främst så ska det ha kommit upp en pop-up-ruta. Där det står join group.
Join breakout room och någonting där. Ja, men precis. Och där ska du klicka och godkänna. Hur går det för er andra som är kvar här? Är Maria tillbaka, tro, och vill avsluta?
Alltså Maria, nu är Gunilla Andersson här. Maria var i min grupp. Jag vet inte, jag bara kom tillbaka på det här sättet. Ja, det gjorde jag med. Ja. Så jag vet inte om Maria också gjorde det eller om hon är någon annanstans. Jag har varit med om att folk har blivit utkastade när rummen stängs. Man får koppla upp igen, så det kan ju ha hänt. Hon släppte in en precis som troligtvis hade blivit där. Så det är okej. Om någon har kontakt med Maria, som till exempel Jonas, kan du ja, Maria är här nu. Maria fick byta dator, för jag blev urkopplad helt enkelt. Ja, vad bra. Jag ska se om jag kan höja ljudet här. Jonas, kan du hjälpa mig att höja ljudet? Det har inte så bra. Är det här? Det måste väl ha försvunnit en del helt folk, va? Det var vi över 60 förut och nu är det 46 kvar. Ja, det verkar så. 71 vad jag såg innan. Ja, kanske till och med det. Det kan ju faktiskt också vara så att folk inte ville vara med i diskussionen utan bara höra föredragen. Så att, jag vill att du visar mig min presentation. Vi får väl hoppas att så inte faller, men risken finns. Jag ber alla som har fört anteckningar att posta dem i den gemensamma gruppchatten så kan vi sammanställa dem sen. Yes, sir. Tack så mycket. Maria, ska du knyta ihop säcken? Maria, jag vill se dina slides men jag hör dig inte. Jonas, nu hörs jag. Jag hör dig. Nu vet inte vilka slides ni ser. Jag åkte ur från min dator och var tvungen att byta dator igen. Så att, vi ser gemensam igen. Reflektion. Ja, perfekt. Ja, men det är precis där vi befinner oss. En reflektion som jag har gjort av det här mötet, det var ju att den här chattfunktionen är ju väldigt användbar och också väldigt, var väldigt populär, vilket var jättekul. Det känns som att det har funnits väldigt många intressanta diskussioner under dagen och det känns som att många av dagens diskussioner, trots att det här var ett forum som skulle handla om öppna data, faktiskt berörde öppen källkod, vilket är väldigt, väldigt roligt. Ja, ni som har suttit i de här olika grupperna, har ni någon reflektion från era grupper som ni skulle vilja säga någonting om? Jerry exempelvis, vad era diskussioner? Aktivt, först och främst. Vi hade ju en ganska livlig och hetsk, nästan aggressiv. Nej, det var det verkligen. Nej, men vi pratade mycket om att det finns ju helt klart att vi behöver bli bättre. Att vi behöver skapa större förståelse för öppen data och öppen källkod. Och de här business casen, varför ska vi göra det här? Vidare. För att hålla det väldigt kort. Mm. Det som händer nu då, det är att vi som har tagit på oss någon form av skrivarroll i de här gruppdiskussionerna. Vi skickar allting till Johan Linåker. Eller så skriver ni att man kunde lägga upp det någonstans. Antingen skickar en mejl eller skriver in det i chatten nu så kommer jag sammanställa det och lägga upp på GitLab-sidan. Eller nätverkssidan. Mm. Sen vill jag också ta chansen att fråga er andra, ni som var med på mötet. Har ni själva några reflektioner? Finns det någon som skulle vilja kommentera det här? Jag skulle gärna vilja kommentera Marie Delva, Naturvårdsverket. Ja. Vi diskuterade, vi tittade på alltså Johans presentation med de här olika casen var ju jätteintressant. Det som är vårt problem, i alla fall upplever jag det som ett problem att vi har inte enskilda medborgare som kunder. Vi har inte den typ av realtidsdata som Trafiklab och Helsingfors stad har.
vi har inte den typen heller som Arbetsförmedlingen har med medborgare man ska serva. Och det finns bra exempel från skatten och från Försäkringskassan när man servar medborgarna med digitaliserade tjänster. Ja, jag skulle gärna, Johan, vilja se fler sådana här exempel på där man har, som i vårt fall om man bara ska ha lite humoristiskt, att vi har ju myror, älgar och gräs som kunder och även luften vi andas. Det är ju det som vi ska se till och samla data kring. Och hur kan man, hur ska man hantera just det där att vi inte har den realtidsdatan, att det är mycket mer långsiktiga processer och det är kunder som inte är så lätta och det är kanske mer kunden, samhället som vi riktar oss mot och miljön så att säga. Så det skulle vara intressant att se sådana exempel. Jag kan ju tillägga där att där är mycket att man får engagera och möjliggöra för det jag kallade aktiv delning, att man möjliggör för de som exempelvis är ute i naturen eller möjliggör genom sensorer motsvarande att samla in den datan. Aktiv datadelning. Men jag kan återkomma med, jag ska se om jag kan hitta några exempel och kunna prata mer kring det. Det finns ju information om produkt och återanvändning och sådana saker också som är väldigt intressant att dela på, som ni har tillgång till. Absolut. Ja, den skulle behöva göras mer strukturerad, tillgänglig. CE-märkningsinformation till exempel finns ingen struktur kring. Det skulle vara väldigt värdefullt. Tiden för det här mötet börjar ta slut. Fortsatt diskussion. Har ni synpunkter, frågor, hör av er till oss. Skriv saker så kan vi försöka dela det på något vettigt ställe. Vi har ju funderat på om vi ska använda vår egna discourse eller om vi ska se vad som finns hos DIGG. Vi kommer fundera på det här och se om vi kan hitta någonting som går att använda så fort som möjligt. Allting vi har pratat om under dagen, videofilmerna, presentationerna och så vidare, kommer läggas upp på GitLab. Och vi kommer skicka ut en länk till alla så att alla kan ta del av den här informationen. Tusen tack alla som varit inblandade. Tack själv. Tack så mycket. Ha det bra allihopa. Hej då.